No hei Kirsi, Wahlroos tässä. Joo, kerrotko sinä vähän missä ollaan ja minkämoinen tila ja minkämoista toimintaa teillä on täällä? Ole hyvä. Yes, no tämä on nyt Spiralis-niminen hoitokeskus, missä ollaan. Ja ollaan just muutettu tänne ihan muutama kuukausi sitten ja tässä saman katon alla toimii nyt sitten monta eri terveysalan toimijaa, eli minä osteopaatti ja hieroja, PT, sitten Voicewell-hoitaja ja sitten jalkahoitaja. Joo, voisitko sä vähän paremmin kertoa, tai, että miten tänne voi tulla asiakkaaksi esimerkiksi, että onko teillä ajanvaraukset vai netin kautta soitetaan, miten se toimii, että jos joku on kiinnostunut tästä näin? Joo, no oikeastaan tällä hetkellä meillä on kaikilla oma yksityinen tavallaan vastaanotto ja sitä kautta oma puhelinvaraus, eli ihan puhelimeen soittamalla, tekstiviestiä lähettämällä pystyy varaan hoitoon ajan. Ja tietysti nyt kun ollaan tässä keskellä kaupunkia, niin tännehän voi tulla suoraan, kävellä sisään, koputella oveen ja varata aika, jos täällä joku on paikalla. Et usein täällä on viikolla ja lauantaisinkin joku meistä on täällä töissä, niin pääsee ottaen yhteyttä. Joo, hyvä juttu. Voitko sä kertoa vähän syvemmin, että sinä itse olet osteopaatti, minkä tyyppisiä, onko sulla niinku hieronta vai mikä se, mitä siinä tehdään tavallaan, vähän lyhyesti? Joo, no osteopatia on aika, tai vanha hoitomuoto, eli samaa koulukuntaa kuin on kiropraktikko ja naprapaatti. Ja osteopaatti hoitaa hyvin kokonaisvaltaisesti koko kehoa, eli erikoishoitomuoto on nivelmanipulaatio, eli tehdään tämmöisiä nivelin kohdistuvia manipulaatiotekniikoita ihan koko kehoon, kaikki nivelin selkärankaan. Ja sitten hoidetaan erilaisia tukeliikuntelin vaivoja, eli ihan tyypillisiä huimaus, niskakipu, selkäkipu, issias, rasitusvammat, urheiluvammat, astma, hengitysvaikeudet ja nimenomaan semmoiset toiminnalliset ongelmat, missä koetaan, että tulee kipu, kun käännät päätä tai ottaa rintaan pistää tai hengittäessä sattuu rintakehään. Niin nämä on tämmöisiä tyypillisiä, mistä saa apua osteopatiasta. Joo, no se on aika kaiken kattava. Miten sulla taitaa olla joku oheistuotekin täällä sitten? Liittyykö se mitenkään siihen nämä kengät? Joo, no oikeastaan nyt on aika mahtava tilaisuus tullut, että mulla on tämmöinen terveysjalkin, ortopedinen jalkin tullut myyntiin. Oikeastaan ensimmäisenä Suomessa jälleen myyn näitä. Se tulee Norjasta tämmöinen Gateline-niminen jalkine ja se on aika hyvin toimii tässä nyt mun hoidon yhteydessä ja niin kuin tukee sitä ihmisen tavallaan se kokonaisvaltaista parantumista ja sitä, että se hyvinvointi pysyy sitten sillä ihmisellä. Eli se auttaa kehoa kuormittumaan oikein ja pystyy ennaltaehkäiseen rasitusvammoja. Ja jos on kroonisia selkäkipuja, niin nyt on niin saatu paljon tutkimustulosta, että näistä on ollut apua krooniseen selkäkipuun. Ja sitä kautta mä koen, että se on niin kuin erittäin hyvä, että mä pystyn ohjaamaan ihmisille ja sovittamaan ja testaamaan näitä kenkiä. Et jos niistä on apua, niin sitten tietenkin mun hoitotulos parantuu ja ihminen saa pidemmän päälle ehkä apua niihin vaivoihinsa kokonaisvaltaisemmin, että siinä mielessä sopii hyvin tähän osteopaattiseen ajatukseen. Ja tietenkin myös tässä, kun meillä on jalkahoitaja samoissa tiloissa, niin vielä paremmin tuli mieleen, että sopii tosi hyvin nämä kengät tänne. Ihmiset pääsee tutustumaan ja testaamaan. Totta. No, otetaanko sitten, täällähän on myös tämmöinen infrapunasauna, onko se sillä nimellä, niin tuo, miten se liittyy tähän hoitoon? Auttaako se millä tavoin? Joo, no tuossa on infrapunasauna tosiaan näissä tiloissa, että siihen voi mennä ennen hoitoa, esimerkiksi ennen hierontahoitoakin, mitä Ille tekee, ja ennen mun hoitoa, että se pehmittää lihaksia paljon, lievittää kipua, rentouttaa, ja ennen hoitoa tietenkin se on
sitten siinä mielessä hyvä, että itse hoitotulos on sitten parempi, että sä pääset hoidollisesti vähän syvemmälle käsittelemään lihaksia, niveliä ja lopputulos on tosiaan parempi, mutta myös niin, että on paljon ihmisiä, jotka kokee infrapunasaunasta hyötyä ihan sellaisenaan kivunhoitona ja niveltulehdusten hoitomuotona. Että voi käydä esimerkiksi vaan pelkästään saunassa ja sitten lähteä kotiin, että tavallaan vaan käyttää sitä saunaa ja käyttää sitä yhtenä hoitomuotona. Yeah. Mutta se on se infrapunasaunan syvälämpö, siis sehän on se pointti, miksi nämä tämmöiset positiiviset vaikutukset kehoon tulee, että se lämpö menee syvemmälle lihaksiin ja sitä kautta niin sulla tulee aineenvaihdunta vilkastuu ja lihaksiin tulee tavallaan sen syvempi vaikutus ja tulehdusta poistava vaikutus. Okei, joo, se varmaan, siinä on oma hyötynsä. Mennäänkö sitten vähän Ilen toimintaan? Eli hän on PT ja hieroja ja kerroks sä vähän lyhyesti, että mitä kaikkia sitten häneltä löytyy? Joo, no Illehän on tuossa nyt, tekee hierontatyötä, ehkä enemmän semmoista, voi sanoa urheiluhieronta, mikä on se hänen hoitomuotonsa ja personal trainer, eli henkilökohtaiset ohjelmat, ruokavalio-ohjelmat. Ja hänen hoitotyyli on hyvin tämmöinen diagnostisoiva myös, niin kuin minullakin. Että, eli hän tosi paljon tarkasti tutkii sitä kehoa ja haastattelee ja tunnustelee ja tekee semmoista trigger-hierontaa, eli tämmöisiä lihasten kipupisteitä hoitaa. Ja sitä kautta hän semmoinen erikoisempi hoitomuoto verrattuna ihan perusklassiseen hierontaan. Okei. Okay. Janette, jalkahoitaja. Joo. Onko hänen, mikä on hänen erikoisuutensa? Voisit kuvailla vähän lyhyesti. No Janette on ehkä siinä mielessä sitten jalkojen hoitajana, niin voi sanoa, että hän tekee niin lääkinnällistä jalkahoitoa, että mitä hän itse sanoi, että ei mitään kosmeettista, vaan että ihan oikeasti lähdetään erilaisiin ongelmajalkoihin käsiksi ja hänellä on sairaanhoitajan ammattitutkinto taustalla ja sitten jalkojen hoitajan myös ammattitutkinto, niin hyvin spesifiä ja voisin sanoa, että myös tämmöistä diagnostisoivaa jalkojen hoitoa. Joo, jalathan on semmoinen tärkeä osa kroppaa kuitenkin, että ilman niitähän me emme pärjää. Joo, nimenomaan, että tässä tulee mieleen heti, että tämä on niin päästä varpaisiin tässä meidän joo. saman katon allakin, niin joo, on henkilöt totta. Ja me hoitajat, että tässä tulee hyvin... Niin, hyvin, no mennään niin, siihen päähän sitten vielä. Tulee ensin, jos nyt vaikka aloitetaan ketjusta, että ensin minulle akuuttihoitoon, sitten ehkä Illelle jatkohoitoon, hierontoihin, ehkä sitten jalkojen hoitoon siinä välillä tai jossain vaiheessa, ja sitten vielä tämä Voicewell-hoitaja Johanna, joka sitten keskittyi vielä spesifisti kasvojen alueen, purenta-alueen lihaksiin, että sitten hänen kauttaan tulee sitten vielä oma erikoistumisalueensa. Niin, Johannallahan oli, osaako vähän avata sen, että mikä se on, kun monihan ei ehkä tiedä, mikä se Voicewell on. Joo, se on aika mielenkiintoinen. Voicewell on tullut tutuksi just Johannan kautta mullekin, että se on verrattuna Voice Massage-nimikkeeseen, niin tämä Voicewell on vielä semmoinen vähän tarkempi ja semmoinen syvällisempi, sanotaan tämä koulutus, että se on pidempi ja vähän tarkempi, että siinä lähdetään niin kuin hoitaa hyvin tarkasti eri purenta-alueita, purenta-alueiden lihaksia, leukanivelten jännitystiloja, kaula, kieliluu, lihaksia, hengityslihaksia, että siinä hyvin tarkasti lähdetään käsittelemään ja nimenomaan mennään hanskalla suun kautta ihan tämmöisiin trigger-pisteisiin myös mobilisoidaan sitä leukaniveltä ja todella semmoista tarkkaa ja hyvin, niin kuin, hyvin, hyvin positiivisia tuloksia saatu siitä hoitomuodosta. Mm. Että erittäin iloinen, että hänkin on tässä meillä. Joo, kyllä tämä on tämmöinen, niin kuin, en tiedä onko se ihan spaa, mutta että ainakin palaute on ollut, ihmiset on ollut hyvin iloisia siitä, että teillä on tämmöistä moni osaamista niin sanotusti. Joo. Ja sitten tosiaan, että te olette saman katon alla. Aivan. Se varmaan on oma etunsa. Että... Joo, kyllä tuntuu siltä, että tämä on
ihmiset on löytänyt hyvin tänne. Tämä on niin keskellä, vaikkakin vain 500 metriä lähempänä keskustaa kuin missä aikaisemmin olin, uimahalli, mutta tämähän on niin kuin ydinkeskustassa ja ihmiset löytää tänne jotenkin paremmin vielä ja tykkäävät, että kun ollaan keskustassa, niin tänne on helppo piipahtaa sitten vaikka kauppaostosten yhteydessä ja lauantaisinkin täällä hieroja tekee töitä ja jalkahoitaja, eli kuitenkin ovet on auki jopa sitten viikonloppuna, että voi tulla piipahtaa ja kävellä ohi, niin näkee kyltin ja oppii ehkä löytämään ja tietämään paikan paremmin sitten. Joo, no mutta kiitoksia ja menestystä. Nyt tämä kuulostaa kyllä hyvin, hyvin mielenkiinnolta ja hyvin olette niin kuin tuonut esille näitä teidän osaamisia, niin tuo menestystä tähän nyt ja toivotaan sitten, että moni löytää tänne. Ja kaksikielisiä varmaan ihan olette, että joo. Joo, todella palvelu on kaikilla meillä kyllä ihan kaksikielistä. Joo, kyllä. Su svenska fungerar lika bra. Lika bra. Joo. Alla hjärtligt välkomna. Joo. Yes. Kiitoksia. Hei och välkomna till Susanne Shopp i Lappfjärd. Jag heter Susanne Lindbäck och jag är ägare av shoppen här. Ja, hejsan. Ska vi se, vad är det du har här? Du har ju allt möjligt. Kan du förklara lite grann vad är det för typ av verksamhet du har här? Jag har som sagt lite ett av varje. Har en del hör till garnsidan. Har ganska mycket stickgarner. Olika kvaliteter, både inhemska och utländska. Så har jag presentavdelning med lite ett och annat också. Du hittar ganska många olika sorter här, både från barn till vuxna till åldringar. Ernst hörnan har jag där med en hel del Ernst grejer också. Lite keramik och saker. Ganska mycket godis har jag. Nu nyligt kom lakrits från Bylov, danska lakritsar. Choklad från lilla chokladfabriken i Borgå till exempel. English tea shops teer. Så det är lite som du inte hittar i vanliga mataffären. Försöker hitta såna produkter som inte finns överallt. Ja, sen har du kafé, ser jag en skylt här. Ja, nu just är det lite på låg säsong det här på grund av det här covid-19. Men annars har jag litet kafé. Har inte så många sorters kakor att välja på, utan en, max två. Ja, okej. Men när jag har mina stickkaféer så är det ju bra med kafédelen. Ja, hur länge har du varit här nu? Du är ju som i centrum av Lappfjärd. Ja, på det här stället har jag varit i 4,5 år. Ja. Tidigare så var jag på andra sidan vägen. Och sammanlagt har jag varit i centrum i lite över 8 år. Att jag började min försäljning hemma i hade en liten gårdsbutik, sån här pop-up, alltid till jul och påsk och sommar. Började med mina såna julbonader och påskbonader och sånt. Och ja, så har du väl inramning? Tar väl inramning? Ja, ja. Det har jag hållit på med i över 20 år faktiskt. Så i samma utrymme som, eller delvis samma utrymme som jag hade inramning tidigare, så gjorde jag pop-up hemma. Men tyckte det var lite jobbigt för kunderna att komma ända upp till Perusti, Langåsvägen, så lättare här att nå kunderna, lättare för kunderna att vika in. Och nu har jag öppet alla dagar i veckan, då var det ju bara sådär någon gång. Så. Ja, hur tycker du, ja, du har ju som fått anpassa dig efter vad som är bättre för kunderna. Hur tycker du att du har fungerat här i centrum i Lappfjärd? Är det som lätt att vara företagare här? Det tycker jag nog vi har som. Jag tycker det är jättebra här där jag är nu. Bra med parkeringsutrymmen och nära till allt annat. Och att de kan fast parkera på ett ställe och så går de till alla apoteket och Veikonkone och Saris där på samma gång. Att du får, mataffären finns här bakom också. Så det är nära till för allting. Är det några saker som är ganska så utmanande med att vara företagare på sån här liten, ändå liten ort, även om det är centralt? Är det något önskemål? Är det något som du tycker skulle kunna göras ännu här? Kanske lite mer butiker, eller finns det tillräckligt tycker du att ni har en bra sån här, vad ska man säga, symbios kallas det visst, när
det finns tillräckligt, som du sa där tidigare förstås. Liksom. Ja, det skulle ju förstås, ju mer vi är desto lättare är det för folk att de kommer, att de går till alla ställen. Så det skulle ju bara vara hemåt att få mera butiker hit. Ja, precis. Hur är det? Du har ju som jättemånga olika sorter, samarbetar du med lokala företag exempelvis för att... Har du produkter från lokala producenter så att säga? Mest stickat och virkat ju förstås. Ja. Att mycket av det här andra, julkorsen och de här, sådana säljer ju som åt andra då att, på det viset. Men det tillverkas inte kanske så mycket sånt som man... som ska passa i min butik. Ja, i den här typen av... Eller så har jag inte hittat det ännu. Nej. Så välkomna med förslag. Precis, jo. Ja, det är väl just det där att folk kanske är lite blyga av sig många gånger. Ja, och inte de kanske vågar bjuda ut. Ja, de är duktiga på att göra saker. Ja. Men sen just att lite modesta där med att finns det någon som tycker lika mycket om precis, det här? Precis, ja. Med föreningarna däremot tycker jag har ganska bra samarbete med både gymnastikföreningen och cancerklubben och folkhälsan har vi bra samarbete med också. Mm. Så... Ni brukar väl ha lite sina temadagar. Ja. Du marknadsför dig lite på... Vad använder du för kanaler för att nå ut till dina kunder, ska jag kanske fråga? Ja. Till 99% så använder jag nog både Instagram och Facebook. Det som når många på en billig peng sist och slutligen. Ja. Och du kan göra sådana där små ipickande att nu har det här kommit, nu kommer det här. Att... Ja, precis. Jo, men det är väl dagens sätt att marknadsföra dagens... ganska långt just. Ja, och folk säger ju också att lägg ut mera bilder vad du har. Ja. Att idag måste man säga åt kunderna, hej nu har det här kommit. Man kan inte bara vänta på att de ska komma och se vad du har. Utan nej, du ska hela tiden mata åt dem. Att... Ja. Finns det någon sån där, du har ju hållit på ett tag, finns det någon sån där intervaller, vissa perioder som kunden använder mera av de här produkterna som du har här? Exempelvis stickningen, att är det som bara vinter eller sysslar man med det på sommaren också? Eller hur är det? Det är ju, vissa säger ju att de stickar ingenting på sommaren och vissa stickar året runt. Så det beror lite på person till person. Men klart, vintertid är ju stickandet Mer efterfrågat, absolut. Precis, jo. Ja. Och folk har hittat hit vad gäller presentartiklar kanske? Ja, för du har ju som jättebra utbud på lite just udda, som du sa, lite annorlunda färgglada och lite annan design. Det tycker jag nog faktiskt. Ja. Sista året har nog folk varit väldigt duktiga på att stödja oss lokala företagare, tycker jag. Ja. Det kör jag ju på marknadsföringen också hårt på, att stödja lokalt. Absolut. Handla lokalt. Ja. Och det brukar jag säga när folk säger att de är glada att jag finns, att det är tack vare er. Att om ni handlar så finns jag. Ja. Det är upp till kunden att finns vi kvar eller inte. Så sant är det nog faktiskt. Ja. Det här covid-19 som vi har det inverkat mycket? Förutom kanske på caféverksamheten. På den sidan hade det ju inverkat negativt. Men överlag har jag haft riktigt bra försäljning. Tack vare stickboomen som har varit och börjar ju redan i fjol, våras, somras redan och har suttit i så här jättelänge. Så. Ja, just det. Och nu med tack vare Strömsötröjan till exempel, den har gett oss ett uppsving igen att alla vill sticka den. Just det, ja precis. Ni hade ju stickcaféer, har ni sådana eller är det mer som virtuellt? Eller? Strömsö har ju virtuellt, vet jag bara. Mina stickcaféer är nog på paus nu så länge som det ser ut som det är. Vi hann ha i januari, hade vi några gånger, men nu är det på paus. Ja, precis. Tills vidare. Ja. Att jag hjälper ju dem gärna om de kommer in och frågar hjälp och råd. Mm, att det kan man ju gärna komma in och fråga i alla fall. Men att vi samlas inte i grupp nu just. Ja, precis. Har det på något vis det här senaste året ändrat din verksamhet? Eller är det bara som att det har mer kanske utvecklats specifikt? Tycker du? Just, för många har ju som svårigheter förstås, men att många sådana här butiker och vad ska man säga, verksamheter som folk kan göra mer av när de är hemma på grund av coviden. Så att, från början så blev det ju jättelugnt, ingen var ju ute och rörde sig, så då hann man nog tänka att oj, vad blir det här? Ja. Men jag försökte med alla möjliga sådana små grejer, då jag bakar rågbröd och vi försökte sälja bakverk och bara för att få folk att komma in och hämta, och jag körde hem och det gör jag fortfarande om någon vill ha, så är det bara att meddela så kör jag hem. Så man vill försöka utveckla sitt på det viset istället. Att
No joo, mä hyppään vähän suomenkielisen. Onko sulla paljon asiakkaita naapurikunnista, jotka ehkä enemmän on niin suomenkielisiä? Että tämähän ei ole pelkästään yksikielinen putiikki varmaan. Tässä on kyllä ihan kaksikielinen, välillä kolmekielinenkin. Joo, on aika paljon, joka tulee Teuvalta ja Kauhajoelta välillä ja näitä naapurikunnista. Niin ihan hyviä kyllä. Että lähtee tänne vähän niin kuin tuulettumaan, ehkä vähän niin kuin meidän omat asukkaat sitten vähän väliin. Mä tiedän monta, joka käy esimerkiksi hierojassa tässä, niin ne tulee saman tien sitten meille. Ja ne käy Veikon Koneessa ja Sarilla, niin ne kiertää joka paikkaan sitten. No siinähän sen huomaa tavallaan, että kuinka tärkeää se on, että on monta, tai niin kuin useampi yritys kuitenkin, että tai niin kuin se kuitenkin on avuksi ja asiakkaat on tyytyväisempiä. Sitähän tässä on, että palvelualahan tämä kaupan alakin on. Ilman muuta, että asiakkaat viihtyy hyvin. Ja onko täällä sillä lailla, että pääsee tänne katsomaan ja näitä trendejä vähän sen niin kuin tunnustamaan? Joo, että no mä tuon aika paljon Ruotsista tavaroita, niin ne on vähän uusia sitten näitä, tai ei ihan samanlaiset, mitä suomalaiset firmat tekee, niin se huomaa kyllä, että ne tykkää vähän erilaiset. Joo, kyllä, joo, ja moni, joka tykkää niin kuin sisustamisesta ja tietysti lahjana sitten. Joo, kyllähän se moninaisuus on se meidän, sulla oli Tanskastakin jotain, onko se niin kuin tämä skandinaavinen, joka Mä etsin tota uutta lakrits-tuottajaa ja löysin sitten se Lakrits by Below. Ja se tuli nyt viime viikolla, että se on ihan uutta mulle, mutta tosi hyvä lakritsaa. Niin se oli Tanskasta vai? Joo, se on Tanskasta, joo. Okay, ja sitten on pieni suklaatehdas, se tulee Porvoosta. Se on tosi hyvä, semmoinen pienyrittäjä myös, joka tekee ihan alusta asti suklaata ja tekee oikein hyvää suklaata. Se on ollut aika suosittu. Joo, kyllä. Ja sitten jotain kynttilöitä sulla oli tuolla. Joo, nekin taisi olla kotimaisia. Joo, ne tulee Paratiisipajasta, Gustafsilta. Okei, joo, kyllä. Se on myös semmoinen pieni perheyritys. Joo, kyllä. Ja sitten mulla on näitä English Tea Shopin teet. Ne on myös ollut aika suosittu. Sitten mä otan Granolmilta niitä hilloja ja tota mehuja. Ja sitten on fudge ja tryffeliä sieltä samasta. Fudge ja tota marmelaadit sieltä. Että se on semmoinen mies, pien tuottaja myös. Joo, kyllä. Joo, ja niitä ei löydy ehkä joka ikisestä kaupasta kuitenkaan tavallaan. Että siinä on se sun niin kuin palveluvaltti. Joo, yritän etsiä niitä vähän erikoisjuttuja. Mitä sä tykkäät, kuvaako tämä kauppa sun omaa, sua itseäsi tavallaan, vai onko sä niin kuin muokkautunut enemmän asiakkaiden toiveiden mukaan? Mitenkäs sä, osaatko sä? Totta kai, kun mä tilaan, niin mä tilaan se, mitä mä itse tykkään, mutta tiedän myös esimerkiksi väristä, mitä jotkut asiakkaat haluaa, niin vaikka mä en itse tykkää enemmän ruskeista ja semmoista mä en tykkää, mutta on pakko tilata semmoisia väriäkin, että asiakkaat löytyy valikoima sitten. Joo, ja siinähän oppii ehkä vähän tunteen omia asiakkaita, että tietää, että mikä on mieltä yhtä ja toinen toista. Niin ja ne, joka tulee niin kuin toistuvasti tänne, niin tietää, mitä ne haluaa. Että Joo, kyllä. Har du mycket sådär att de frågar dig och så beställer du kanske också varor? Det gör jag nog. Det beror förstås lite på vad det är, om det finns från mina producenter, att om de har i sitt lager så kan jag ju ta hem förstås. Ja, precis. Så ganska mycket är det nog så att de frågar, har du det här och har du det här? Och oftast finns det, men att man kanske inte själv vet att det finns i deras sortiment förrän man frågar efter det. Så. Ja, just det. Det är nog bara att fråga efter så ser jag vad jag kan göra. Ja, jo. Ibland måste man kanske vänta ganska länge för att få hem det, för att man kan inte beställa bara en sats med knappnåla till exempel. Du måste beställa mera i samma gång, men men ibland kommer det snabbt. Ja, just det. Det beror på. Ja, nej, men det är ju som en ganska vital grej i en sån här liten butik kanske, just att man vet. Det är ju det som man måste kunna serva sina kunder på alla ställen. Precis, ja. Ja, hur är det? Vi har nu våren på kommande. Ja, fast idag var det kallt. Så sant faktiskt. Ja. Är det någonting nytt här, nya trender inför våren som du tycker att du har märkt av, så att säga? Mycket grönt är som i färgerna nu, både i gardinen och kuddfodralen och på vad heter det, garnsidan också. Såna vackra gröna färger. Det här gula håller i sig också, senapsgula håller också i sig jättebra nu. Så det är hur är det med den här, jag själv är ju som följer lite grann, att
Det är 70-tal som kommer att gälla här. Är det någonting som du märker av här inom? Du har lite tyger och annat sånt där som har mönster. Ja, är det... No, det är mycket sådana här stora mönster nu faktiskt på kommande nu. Kom en del gardiner och dukar nu här för några veckor sedan och mer på kommande också, så det var mycket stora blommor faktiskt. Okej, okay, ja. Nej, men det är ju så där, det går i sina omlopp. Ja, ja. Allt från design till färg och absolut. Allt. Absolut. Vi gillar ju att förnya oss lite emellanåt. Ja, ja. Ja, är det någonting annat du funderar på som du tycker kan vara bra att känna till om centrum i Lappfjärd eller mot att det är det mitä voisi niin kuin... Ja, no mitä mä voisin lisätä siihen? Tänne voi tulla vuoden ajasta huolimatta, joo, täällä on muutakin tekemistä. Joka päivä auki, paitsi sunnuntaisin nyt talviaikana, joo, kyllä. Mutta muuten joka päivä auki. Kyllä. Se, mitä mä voin ehkä lisätä siihen, että meillä on syöpäyhdistyksen kanssa aika paljon yhteistyötä, ja me on tehnyt aika paljon näitä sytomyssyjä, rannelämmittimiä, sukkia, semmoisia, joka me annamme niille, joka on syöpää. Mm. Ja ne voi tulla tänne hakee niitä, mitä ne tarvitsee. Joo. Että ne on ihan ilmaisia. Ja. Att det kan jag nu kanske ännu lägga till att vi har ganska mycket samarbete med mina stickkaféer med Kansaklubben. Och vi har via stickkaféerna gjort de här sytomyssorna och handledsvärmare, sjalar, sockor som vi delar ut till cancersjuka. Så de får gärna hämta härifrån eller ringa mig att de behöver, så delar vi ut gratis dem. Mm. Ja, men det är en väldigt, vad ska man säga, viktig sak också. Ja. För dem kanske att känna sig att det finns de som förstår sig på. Ja, jag har förstått att de som har fått har varit väldigt tacksamma, men det som är problemet nu är att nå ut till de som har. Att de får inte ge ut vem som har. Nej, så det är som det som är så svårt att ge, okay. Att dela ut, att det finns här, kom hit och hämta, ni får gratis. Ja, men då... Eller hör av er så kommer jag med åt er i så fall. Okay. Ja, men det här var ju bra att säga här, så att vi hoppas att vi når ut till kanske någon då. Om du känner någon som har som inte själv vill komma, så kom och hämta att det finns här. Ja, men det var ju en bra not att avsluta på, eli tämähän oli ihan hyvä semmoinen positiivinen asia, että täältä saa apuakin. Täältä saa kyllä, ihan ilmaisia, ja jos ei itse halua tulla hakemaan, niin lähettää. Ilmoittakaa mulle tai lähettää joku toinen hakemaan sitten, niin kyllä. Täältä saa kyllä. On näitä neulekahvila kavereita, jotka haluaa tehdä jotakin ja haluaa mielellään auttaa, niin meillä on aika... iso valikoima tässä juuri. No, että se verkosto toimii. Joo, sehän joo, on se tärkeä tässä monesti. Joo, kyllä. Joo, että ni har ett nätverk där också. Ja, inte bara produkter utan även sån här samarbete. Ja. No, mutta, tack ska du ha. Tack för att ni kom. Lycka till. Och det får vi en spänning att vänta på vad som kommer här efter. Så att det är bara att komma hit och kika lite emellanåt. Ja, absolut. Det ska ni göra. Snart kommer det sommar och sol och då blir det glass. Blir det kanske några nya glassmaker kanske? Nej, ja, där har jag jätelöjtäckig kesäisin. Ja, kyllä. Ja, että... Jag har siaglass som jag säljer. Ja, men i fjol somras så ökar jag ut med min egen glass. Nej, okej. Egen tillverkad glass. Så det var lite sån där annorlunda variant. Vad har du för smaker där då? Jag hade Marianne... mango, mokka, lakrits, patkis, vad hade ni mera? Så hade vi två blåbär hade jag också. Så hade vi två veganska, oreo och vanilj. Okej, hur går det med det här veganska? Är det någonting som börjar efterfrågas lite mer? Det är ganska stor efterfrågan på det veganska. Så Det kör jag också på de här godissidan, så finns det också veganska choklader och sånt. Att veganillekin löytyy. Joo, veganillekin löytyy kyllä. Ja. Se on semmoinen kasvava tuoteryhmä kyllä. Joo, kyllä jäätelö ja makea ja tietysti kaiken muista muuta, mutta täältä sunkin tyköä sitten. Joo, saa kyllä. Saa niinku hyvinvoinnille, omalle hyvinvoinnille. Är det inte så, det är ditt eget välmående och kanske just att du vill sprida välmående genom att absolut, köpa presenter eller något motsvarande. Och så kan det vara att du måste för att din hälsa säger att du kan inte äta ett eller annat. Så. Sant faktiskt. Ja, men det är mycket med det här nu. Vi skulle nog kunna spåna på ganska
tror jag. Ja, vi tar och avslutar här och tackar dig jättemycket för det här. Iso kiitos, että saimme tulla. Ja, tack ska ni ha. Välkomna igen. Tackar, vi kommer säkert. Ja. Maräng, och idag lagar vi italiensk maräng. Den kommer vi att värma upp. Man gör en sockerlag och så häller man i sockerlaget i det uppvispade ägget. Det gör att den är väldigt stabil, så du kan använda den i mousse. Den håller luften, konsistensen väldigt bra. Du kan göra det till maränger, små till exempel, så att de blir krispiga och helt torra igenom, för du håller dem länge i ugnen. Eller du kan göra dem lite större och fluffigare och hålla den kortare stund i ugnen, och då blir de torra och krispiga på och sega där inne. Ni vet, den där ljuvliga sega marängen. Så italienska marängen är väldigt användbar, och på grund av att vi har värmt äggvitan så behöver vi ju inte vara rädda för salmonella, vilket vi förstås inte behöver i Finland så vi så, men om ni gör det här utomlands. Vi börjar med att värma sockerlagen. Vi har 150 gram socker, 50 gram vatten och sen har vi 75 gram äggvita. Och när vi bakar, vad vi än bakar, så rekommenderar jag att mät alla ingredienser i gram, inte i teskedar och sånt här, för att teskedar är olika storlekar och du kan sätta olika mycket på dem. Men när du väger dem, då går det rätt. Socker och vatten går i. Vi kommer att värma det till 121 grader. Och det lönar sig förstås att ha en temperaturmätare, annars går det inte. Och äggvitan går in i mixern. Vi börjar inte vispa den riktigt ännu, utan vi låter först den här sockerlagen komma till ungefär 110 grader. Och sen börjar vi att vispa äggvitan. Det är viktigt att man inte vispar äggvitan för mycket eller för lite. Maräng är lite kämpigt att göra. Man ska göra det på rätt sätt, annars så blir det fel. Vispar du för lite så blir det bara en pöl av äggvita och socker, vilket inte är gott. Vispar du för mycket så går de här proteinerna sönder och den håller inte sin konsistens, utan den floppar ihop. Här finns ännu sockerkristaller här i, och de vill vi alla bli av med. Jag vet inte, syns det? Ser du att det är... Jag vill bli av med den, du vill bli av med den. Vi vill alla bli av med den. Nu ska vi se. Vi börjar vispa när det visar 110. Vi var just ganska nära, så jag tror att vi är ganska där nu. Det är ju på ett ungefär. Men om man säger 121 grader på ungefär, så det är 120 grader. Ja, 121 grader ska det bli sen när vi före vi börjar hälla i. Okej. Okay. Då sätter vi igång vispen. Är vi med? Ja. Härligt! Så den ska bli lite fluffig och vit. Och sen häller vi i den här socker. Åh, den ser fin ut. Och nu har vi 121 grader. Och nu är då hemligheten att sakta hälla den i en tunn stråle. Och den här ska nu vispa ända tills det blir kallt. Den känns nu varm till handen, man känner att den är riktigt varm. Och nu fortsätter vi att vispa tills den är rumstempererad. Är den inte ganska magisk? Den är så vacker, vit och fluffig. Man ser att den är lite seg.
är helt snart färdig. Nu är det färdigt. Och det är verkligen vitt och fluffigt och härligt. Titta på det här. Vilka underbara droppar. Eller toppar kanske vi ska kalla det. Och det är så... Ni ser hur stark den är. Hållbar. Och ni kan tänka er om man sätter det här in i en mousse. Hur god och fluffig den där moussen kommer att vara. För den här tappar inte sin luft. Så, italiensk maräng är underbar att använda till exempel på citronpaj. När man toppar den. Eller om man lagar... En efterrätt i ett glas med kex och lite god fruktpuré och sånt här. För att inte bara att man kan baka den i ugnen och göra den krispig eller seg eller allting. Men du kan också bränna den nu och få underbar färg på den. Så det är som den godaste marshmallow ni kan tänka er. Den får så otroligt god smak nu, när den har fått den här färgen. Den doftar verkligen gott. Och den blir lite så här seg därpå nu. Och sen är den fluffig in. Jag blir så lycklig. Underbar italiensk maräng. Men kom ihåg! Följ några regler när ni gör maräng. Maräng tycker inte om fett och inte om vatten. Skålarna, händerna, allting ska vara mycket rent. Kommer det ägggula i äggvitan, starta gärna om. För ägggulan har fett i sig, vilket kan förstöra att det inte blir fullt så fluffigt. Det är underbart gott. Följ grammarna, det hjälper, och temperaturerna. Och det blir alltid lika gott. Nu lagar vi schweizisk maräng. Det är den marängen jag använder när jag vill göra så här stora fluffiga maränger som är krispiga på och sega och goda inuti. Och du kan lätt också smaksätta den med till exempel choklad och den håller det. Vi kommer att värma upp 100 gram äggvita, 250 gram socker i ett vattenbad. Och vattenbad är ju alltså en skål på vatten och skålen får inte röra vattnet där under. Och som alltid när vi lagar maräng så är vi försiktiga med att sätta vatten eller fett någonstans nära äggvitan, för då fungerar det inte. Och äggulan är också fett, och det är därför som jag rekommenderar att du vill ha riktigt fin, bra maräng och du får äggula och äggvitan i misstag. Börja från början. Gör någonting annat, för skramla det ägg med den här första försöket, för att maräng är lite sådär att du måste göra det rätt. Sockret 250 gram går i. Och äggvitan 100 gram. Och som ni märker så när vi bakar så arbetar vi alltid i gram. Alltså vi mäter upp det i vikt. Ingredienserna. Så blir det säkert rätt. Den här blandningen värmer vi nu upp till 62 grader. Och sen sätter vi den i mixern och vispar den tills den blir sval. Vi tar för skojs skull och tittar så att man alltid tar inga risker här. Vi är ungefär halvvägs nu. Idén är inte att fluffa upp den nu. Idén är bara att värma upp den. Men jag rör om den bara för att hålla den len och fin och temperaturen jämn i smeten. Nu har vi 62 grader. Då häller vi det in i mixern. Så, sätter igång maskinen och den får mixa tills den svalnar. Den känns ännu lite varm.
Så vi fortsätter att vispa. Nu har det svalnat. Man känner det. Riktigt svalt och skönt. Det viktiga med den här schweiziska meringen är att när man värmer den till ungefär 62 grader att man känner att sockerkristallerna har smultit. Och då blir den len och fin och härlig. Och stabil. Den är väldigt stabil som ni ser. Den håller sig vacker. Jag gjorde en liten sats här tidigare som jag smaksatt med choklad. Jag alltså smälte chokladen och blandade den lätt in i marängen. Nu försöker vi göra de här till sådana maränger som blir fluffiga. Så de blir krispiga på och sega inuti. Jag har ugnen på 150 grader. Vi börjar med 10 minuter, men vi följer med. Nu är de där i choklad lite mindre så det kan hända att de blir färdiga före och då måste vi ta ut dem före. Det som alltså bestämmer om marängen blir krispig helt igenom är värmen på ugnen och hur länge du har den i ugnen. Så man måste torka ut dem om du vill att de ska bli krispiga helt igenom. Och det betyder att de ska vara länge i ugnen. På svag värme, kanske 90 grader, flera timmar. Sen om du vill ha dem så som jag hoppas att de här blir, krispiga på och sega inuti, så är det högre värme, 150 grader, 10 minuter. Kanske mer, vi får se. Nu har de kommit från ugnen och nu får de svalna. Nu var de faktiskt i ugnen nästan 20 minuter i 150 grader. Så beroende på vilken storlek eller vilken krispighet ni vill ha, så länge ska de vara i ugnen. Det här är alltså den schweiziska marängen som vi har smaksatt med choklad. Nu ska vi se, är den krispig på och mjuk inuti? Låter bra. Kom in. Åh, seg inuti, krispig på, utmärkt. Nu tänker jag smaka. Mm. Den är så seg och krispig. Jag älskar det här med lite choklad i. Det har gjort. Schweizisk maräng. Nu lagar vi fransk maräng. Det är kanske den som använder vanligast, för den är enklast att använda. Vi har 100 gram äggvita och 200 gram socker. Och det här vispar vi ihop. Och nu är det viktiga att skålen är ren, inget fett, inget vatten är här, för det gör att inget fluff uppstår. Och det viktiga är att vi inte vispar för lite eller för mycket, för då fungerar det inte heller. Och av den här franska marängen gör vi idag sån här tårtbotten. För den här franska marängen blir krispig helt igenom, för vi har den länge i ugnen. Jag har ugnen på 70 grader. Vi kan ha inne den. Vi börjar med 2 timmar och sen tittar vi hur den mår. Men den kan vara upp till, jag vet inte, 8-10 timmar. Så då börjar vi med att lägga allting i. Vi har 200 gram socker och 100 gram äggvita. Och som ni märker, när jag bakar så använder jag gram. Jag väger alla ingredienser. Då lyckas man säkert. Och så börjar vi att vispa. Och där får ni vispa här tills det blir tillräckligt fluffigt. Ett jättebra knep som nu när vi gör den franska marängen, att hur man vet när den blir färdig, är att med rena torra händer så här känna på det. Känner du ännu sockerkristallerna, då ska du låta den vispa ännu en liten stund. Den här är ganska nära len nu och man ser också hur fin konsistens den har. Men lite känner jag sockret ännu, så vi låter den vispa ännu. Nu har den vispat färdigt. Jag kan
riktigt lite ännu känna så här sockerkristaller i den. Men jag vågar inte vispa mer, inte, för då är jag rädd att jag övervispar den och söndrar den istället, vilket jag inte vill göra. Då blir den grynig och den håller inte sin form. Men ganska fint det här också. Och nu tänkte jag göra marängtårtbotten. Jag vill laga två stycken. Så fyller vi dem med någon god vaniljkräm och kanske lite bär, kanske lite lemon curd. Gör dem ungefär lika stora. Det får gärna finnas lite så här toppar och vågor i dem. Och den här är ju den franska marängen och vi kommer att låta den torka helt och hållet. Alltså svag ugn mycket länge. Jag har nu min på 70 grader. Och den får vara där inne till att börja med 2 timmar. Och sen ser vi hur länge till om det behövs mera. Det här kommer bli underbart. Orsaken varför vi håller så svag värme är att vi vill ha den helt krispig igenom. Och höjer vi värmen, då kanske den ändrar färg, att den inte mer är så där vit och vacker. Så nu måste vi bara vänta snällt. Nu är den franska marängen färdig. Ni hör på ljudet att den är färdig. Och den är nu stekt helt igenom, så den är helt knaprig. Att om jag bryter den nu så smular den sig och blir i såna här stora bitar. Den har varit i ugnen 70 grader 7 timmar. Så jag har faktiskt gå och sova det nästa dag just nu. Men att nu ska jag bygga ihop den här till familjen med lite grädde, lite bär, lite lemon curd. Så blir det en fantastisk tårta. Det här är fransk maräng. Underbart.